finns en orm någonstans som är så lång, så lång, så lång. Väl 10 gånger längre än den längsta humlestång. Ett litet huvud har den och en sån väldig svans att huvudändan aldrig vet var svansen är någonstans. En orm! När svansen sitter hemma i sin soffa med en bok, far huvudet ut och åker tåg i ett elektriskt lok. Jag tänk när huvudet köper julgranskotter i en kiosk, har svansen inte hunnit mycket längre än till påsk. De är så långt ifrån varann som mål till skanör. Den ena ändan vet ej vad den andra ändan gör. När huvudändan dricker te med bröd och marmelad, går svansen makligt ner till sjön och tar sig ett bad. Hallå, hallå, den långa ormens ändan är varann så långt ifrån. Det språkas vid en liten stund, ibland i telefon. Men nu är det på tiden att vi slutar denna dag, så att den inte blir som ormen alldeles för lång. Hallå huvudet, det är ändan detta, ni måste sluta nu. Försök inte slingna dig, hallå, oj men jag sa till dig, sluta, det är slut nu, lägg på då då, va? Ja men sluta nu då, ja sluta nu då säger jag, slut. Krakel, svara då, vad tänker du på?